Ja, men du börjar med att öppna en planritning i Bluebeam. Sen går in i Studio, skapar en session. Ta in den öppnade filen bara. Sen så finns, om du väntar några sekunder så kommer upp en till meny upp där du kan mata in mail, kontakter som berörda inom som behöver ha, så skickas det här länken till de berörda också. Här då så tar du fram paddan och då är det skickat till den berörda personen som ska vara på fält och ta kort och markera. Så då går man i molnet i Bluebeam, hämtar den där man har blivit inbjuden på. Och där är filen och då är det planritningen då. Sen så markerar man läget på dörren på plats. Och den där sätter man dit på dörren. Här då så markerar du var den är någonstans, den där taggen som sitter. Och med paddan då ta kort. Sen är det klart. Då har du taggat läget på den också.